Ett rent och snyggt tak eller fasad ser inte bara bra ut. Det förlänger livslängden och kvaliteten på taket och huset. Vi på Totaltvätt och måleritjänst tvättar och målar hustak, målning, erbjuder fasadtvätt, algbehandlingar och invändiga måleriuppdrag. Visste du att tvätta, algbehandla och måla taket istället för att byta det ofta är ett alternativ som kan bli upp till 8 gånger billigare? Och med en fasadtvätt eller målning blir ditt hus som nytt. Vi har över 25 års branscherfarenhet och var ett av de första företagen i Sverige att erbjuda den här typen av tjänster. När du kontaktar Totaltvätt och måleritjänst gör vi en kostnadsfri besiktning och du får en offert. Vi arbetar proffsigt och garanterar att du blir nöjd. Upptäck hur ditt tak kan bli så nytt utan att du behöver byta det. Kontakta oss idag för att boka en kostnadsfri besiktning och offert.